kallas för Loreen. Det kan vara svårt att tro det, men en gång i tiden var Mona Sahlin faktiskt sin tids Loreen. Hon har beskrivit det som att när hon första gången träffade Anna Lind som 14-åring så hade Mona 1 kilometer långt svart hår och Anna hade 1 kilometer ljust hår. De var båda lika engagerade såväl i dockor som i FNL, i den där zonen där barndom och vuxenliv möts och fanns en okinaktiga. Nu, 42 år efteråt, så är Anna Mona ordförande i Anna Lindhs vittnesfond. Den instiftades en vecka efter Annas bortgång för att visa att våldet inte får övervinna tron på att man genom fredliga medel och demokratiska kanaler kan påverka. Och har varje år sedan 2004 delat ut en pris tillsammans med stipendiater. Så här, för att dela ut årets pris, kallar jag nu ordförande Mona Sahlin tillsammans med styrelsemedlemmarna Lisa Marklund och Rickard Bolt. Från de där dagarna för 10 år sedan som inte kan lämna den intern. Det är en fotutställning som vi visade på som var hade dött, mördad. Hon satt ju på varenda affischtavla runt om i Stockholm. Precis som Carl Bildt sa så var det folkomröstningskampanjen då. När hon var mördad skulle man plocka bort bilderna från alla dessa hundratals ljusskåp. Den natten gick Elisabeth in i sin kamera. Man tog bort bilden på Anna. Och kvar så stod ljusskåpen med ljuset lysande. Jag givar just bagit all det är pachari. Anna försvann från oss. Men hon... Det där tomrummet som bilden som försvann från ljusskåpen symboliserade. Och kvar är ljuset. Vi sörjer Anna därför att hon lämnade just ett tomrum. Men tomrummet betyder att hon faktiskt fanns i ett rum. Hon vandrade in i många av våra själar och hjärtan. Många av våra sammanträdesrum, folkets parker, EU-sammanträdesrum. Hon fanns i rummen och berörde oss. Det är därför tomrummet efter en människas engagemang känns så oerhört hårt. Därför att hon berörde. Hon berörde på ett sätt som få andra gjorde. Anna var helt enkelt strålande bra. Hon beskrivs ofta som den glada, pigga, visslande, vackra kvinnan. Och hon var det. Men hon var så mycket mer. Hon var också den tuffa, modiga politikern Anna Lindh. Ingen ska någonsin få ta ifrån Anna modet. Och det är därför vi står här idag. Vi ska minnas inte bara tomrummet som uppstod efter Anna. Utan med glädje ska vi minnas rummet som Anna fyllde. Vi ska minnas det därför att vi som är kvinnor, vi behöver engagera oss mer, inte mindre, i det offentliga rummet. Det behövs fler och inte färre som tar plats och vågar tala. De kurderna i världen runt om oss, palestinierna, så många folk som behöver höra från fler politiker att man står upp för de mänskliga rättigheterna var de än finns. Det behöver fler och inte färre politiker som ett glatt budskap med skärpa i ton och ögon säger: vi är här därför att vi har ett ansvar för att förändra. Jag ska berätta en sista berättelse om Anna som jag upptäckte bara för några veckor sedan. Vi var båda aktiva i FNL-rörelsen när vi var unga och så gick vi med i SSU och partiet ungefär samtidigt. Till Anna och mig och många andra så sa en del betonghäckar som fanns: ni borde nog inte vara aktiva i det där FNL, det passar inte riktigt. Anna då upplevde en sak som hon skrev om 2 år innan hon dog. Hon skrev så här: vi måste våga vara öppna.
Om de hade tvingat mig att välja så hade jag valt bort den som tvingade mig att göra valet. Man måste välja engagemanget, man måste våga stå för det. Anna gjorde ett val. Var är alla de andra som nu måste göra det valet? Att världen är till för att förändras. Politiken är verktyget för att göra det. Modet och den politiska övertygelsen är vägen dit. Så Anna, vi minns det tomrum du lämnar efter dig. Men vi minns framförallt de rum som du fyllde. Tack Anna. Nu ska du jobba. Nu ska be två av styrelseledamöterna i Anna Linds minnesfond, Lisa Marklund och Rickard Wolf, komma ut så ska vi dela ut två stipendier och Anna Linds pris det här året. Varsågod. Med beslutsamhet att skapa jämställdhet på Sveriges musikscen erbjuder Ella pop- och rocklinje musikutbildning för kvinnor med skaparlust. Ella flyttar gränser och utmanar förhärskande normer genom långsiktig jämställdhetsaktivism. Ella pop- och rocklinje på Gotlands folkhögskola hjälper musikbranschen med sin största och viktigaste utmaning. Ett jämställt musikliv för alla. Med stipendiet får Ella pop- och rocklinje 25 000 kronor. Välkomna in Ella pop- och rocklinje! Vi är stolta, vi är glada och vi är tacksamma på Gotlands folkhögskola för att det här demokrati- och jämställdhetsarbetet uppskattas. Och vi säger tack. Att arbeta för någonting som man tror på och tror det är möjligt att förändra, det ger ju väldigt mycket kraft. När man sedan blir sänd och bekräftad för det också, det är ju helt fantastiskt. Stort tack till Anna Linds minnesfond. Det betyder väldigt mycket för oss. Jag vill också tacka alla som har arbetat med oss under nästan 10 år. Jag vill också tacka ett extra stort tack till alla de grymma, coola, fantastiska, begåvade unga kvinnor som har sökt sig till norra Gotland och som har gjort storlåd där. Och som har tagit med sig sin musik och sina kunskaper ut i hela världen. När klimatet på internet hårdnar finns tjejzonen som en virtuell medmänniska för att lyssna och stötta. Med målsättningen att finnas där tjejerna finns arbetar volontärer med att bygga mänskliga broar via chatt, mail och Skype. Tjejzonen står för de centrala mänskliga värdena att känna sig sedd och trygg, såväl online som offline. Med stipendiet får Tjejzonen 25 000 kronor. Så välkomna in, Tjejzonen! Tjejzonen vill faktiskt säga ett jättestort tack för detta. Anna Lind var en inspiration och en förebild. Tack! Jag som verksamhetschef på Tjejzonen vill tacka. Vi är så stolta att vara del av det här. Och det är inte bara vi två som står här på scen som är stolta och glada att få det här priset.
Utan de som gör det verkliga jobbet där ute, det är våra fantastiska volontärer. Och jag tänker att det finns ett par stycken med i publiken idag. Utan dem skulle inte Tjejskolan finnas. Och inte heller utan de fantastiska anställda som vi har för Tjejskolan. Jag vill också skriva Andrea Dahlgrens fina låt, Att vi ser på hör. För det är ju någonting vi behöver i Sverige idag, så är det att vi ser på hör. Och är det någonting som Anna Lindh verkade för, så var det för de mänskliga rättigheterna. Och jag tänker att vi ser på hör och lyssnar till, det är en rättighet. Ska jag be att få presentera the one and only Jonas Gardell. God kväll på er. För bara lite tag sedan så medverkade jag i en film som uppmärksammade massmordet på kurder. Och jag fick frågan av en journalist vilken nytta jag trodde att en sån liten film kunde göra. Och jag svarade att det du och jag kan göra är bara droppar i ett hav. Men utan alla dropparna skulle det inte finnas något hav. Jag har skrivit en tre romaner och en tv-serie som heter Torka aldrig tårar utan handskar. I den... Ja. Hej, jag vill inte visa. Med dem vill jag få skriva mina vänner levande igen. Att bära minnet vidare av dem som fick sina liv avklippta. Att bära minnet vidare av de som levde, kämpade, älskade och försvann. Vi som har fått gåvan och ansvaret att fortsätta leva. Vi måste göra just det. Bära minnet vidare av de som inte är med oss. Det finns en nyskriven sång som jag ska sjunga för första gången någonsin på scen ikväll. En musik av Fredrik Kempe som handlar just om detta. Den heter Som en vind. Varsågod, otålige lilla dirigent. Som en vind genom fönstret och mig. Som ett minne av något som aldrig är. Ett annat som den längtan som sköljer över påskolan kan vi ana det mitt och det en gång att brinna i det levandes ögonblick som en vind. Att brinna i
brinna i det levandes ånd.